Välkomna till vår kanal. Stupid gamers. Stupid bros. Idag spelar min bror Minecraft. Jag är faktiskt väldigt bra. Egentligen är det... Jag lärde dig. Inte, det är inte så bra på datan. För skjuta, jag nödde mig inte i alla fall 24 timmar. Jag nödde inte mig. Det där är bit för kyckling. Ja, men vad skjuter du? Man kan inte komma över ju. Det finns en port. Va? Mm. Du ser den där. Nej, jag vet inte. Jag bara skojar. Han är lite kokoloko. Och nu, våra första saker att göra idag. Kan du göra det här då? Vi spelar till 5 minuter var. Sajknäpp. Ja, men det gör det. Så kan jag pausa den för det här. Okej, vi kommer tillbaka sen. Nu är vi i den här grottan. Nu. Min bror har precis hittat någon grotta. I den här då? Du måste döda där spindlar. Sen precis efter du har dödat där spindlar måste du ta ner. Använd inte det där svärdet. Vilket svärd ska jag använda? Det för jag har väl ett stensvärd. Okej, nu fortgå till den här saken. Ta bara guldet. Ta hästsaken. Ja, men jag har... Jag ska ta den här saken innan. Spring. Sen kan jag... Får jag göra det där? Nej, vad sjutton. Har du ingen pilbåge? Jo. Har du mat någonstans till mig? Hemma. Okej, då ser vi när vi är hemma. Nu är vi tillbaka här i... videon. Amadeus, ät mat. Okej, Amadeus. För att använda... sköldet. Du trycker på den här. Nej, här, så den där. Sluta nu då. Det bugar typ. Duckar. Eller typ. Du är med i facklor. Vad fick jag facklor med mig? För det är mörkt där. Det var faktiskt en sak där som inte... Så ser man lite bättre så jag filmar så här. Bara när jag filmar så allt det första var så man väldigt suddigt. Man såg typ inte ens Amadeus ansikte. Man ska inte se mitt ansikte. Nej, jag menar på Minecraft. Och sen kanske... Stupid gamers. Stupid bros. Jag den heter Stupid Game. Stupid Bro. Kanalen heter Stupid Gamer. Jag heter Stupid Bros. På... Okej, men du använder inte pilbågen därifrån. Nu måste du gå och plocka upp den där pilen. Jag kan attackera. Tiden är inte slut om mig. Och pilarna tog de där i slut. Bygga. Ducka. Du, vad sjutton hände? Du vet inte om jag slår dig. Okej, men nu går du ifrån då. Men du tog väl guldet? Jag har bara lite guld. 3. Sen är det myntet när det fattas. Vi spelar varje 5 minuter. Det funkar inte, vi måste göra en ny vänner. Nej. Titta, det funkar inte. Du måste bara lämna. När det fattas 5 minuter, du lämnar.
Och det var allting på den här videon när min bror spelar Minecraft. Hoppas att ni gillade, lämna en like och prenumerera. Och likea. Om vi kan komma till 75 2 likes. Så kommer Minecraft episod 2. 3. 2. 3. Hur gick den? Alltså din man, din ska heta. Inte det, okej. Okay. Okej, okay, då hoppas att ni gillade den och se in på nästa. Hej då!